God morgon internet! Idag ska vi prata om någonting så centralt som förtroende. För i veckan som gick så släppte Akademin förtroendebarometern 2019 årlig undersökning som man gör för att försöka ta pulsen på vad svenskarna tycker och känner om, om olika företag. Och som vanligt var det Systembolaget som vann, som hade högst förtroende. Men det är inte det jag tycker är intressant. Det är inte ens de faktiska siffrorna som jag tycker är intressanta. Utan det är mekanismen bakom varför det ser ut som det gör i, låt oss kalla det för kampen mellan traditionella medier och, och nya medier. Och, och bland de traditionella medierna har vi lokaltidningarna som har varit snabba denna veckan och, och förra veckan. Och och utmåla sig själv som vinnare i den här kampen. Jag läste någon chefredaktörskrönika, det har varit många sådana. En sa, lokaltidningen Facebook 477, det är resultatet när Medieakademin nyligen genomförde sin årliga förtroendebarometer. Mm. Och, det, och det är sant. Alltså Facebook har haft ett tufft år. Man skriver själv i sin rapport, ska vi se, man skriver så här. Eh, annars är det nätjättarna som har haft ett tufft år. Google gör det största tappet i procentenheter men tappar från en hög nivå, man går från 41 till 35% förtroende. Värre är det för Facebook som tappar 30% av förtroendet, man går från 10 till 7% förtroende. 7% och Då ska vi veta att Facebook är ju en tjänst som används av 76% av svenskarna, enligt svenskarna och internet den senaste. Över hälften av svenskarna använder Facebook varje dag. Google är en tjänst som är så genomintegrerad i våra liv så att vi nästan inte tänker på det. Och så har vi mager att påstå att vi inte har förtroende för dem. Samtidigt som vi vet att lokalmedia störtdyker ju relativt sett. Och ändå så, så påstår svenskarna, 47% av oss i alla fall, att vi har förtroende för den kanalen. Och då är det ju någonting som borde klicka här va? Istället för att bara göra det här till en, till en enkel kamp där den ena sidan utmålar sig som vinnare, så borde vi fundera på, hur tusan blev det så här. Och jag tror att du vet hur det blev så här. För det har inte sagts ett gott ord om Facebook, Youtube, Twitter, Google i svenska traditionella medier på de senaste fem åren. För 10-15 år sedan så satt jag själv i TV4 och hade Twitter skola för svenska folket. Vi skulle lära alla att använda sociala medier på ett bra sätt. Nu är det bara bashing. Det är bara, och, och det här är rätt intressant för, för där Facebook och, och Youtube inte har sagt ett ont ord om traditionella medier. Man går till och med in och stöttar. Jag läste nu senast här, Bonnier News innovations hub fick nu för tredje gången miljoner av Google för att vidareutveckla sina, sina tekniker, sina tjänster. De fick 4.3 miljoner från Google här nu i den senaste utdelningen. Fick alltså Bonjo. Vad har Bonjo gett Google? Vad har, vad har Bonjo? och de här lokaltidningarna som slår sig för bröstet här Vilken bild har de gett av nätjättarna? Och då ska vi komma ihåg att en bit ner i den här studien så hittar man en annan siffra och det handlar om vem man tror det är som påverkar samhällsdebatten. Alltså vem som har inflytande i samhällsdebatten. Och då är det 75% av svenskarna tror att, att journalisterna är de som har det största inflytandet. 70% svarar politiker, 65% svarar företrädare för näringslivet, sen har vi forskare på 58%, influencers på 37%, fackliga företrädare på 34%, statstjänstemän på 33%, skådespelare på 31%. Jag tror att om man skulle prata om inflytande i samhällsdebatten här när det gäller sakfrågorna, så skulle Google och Facebook, om man nu ställde frågan ens, jag vet inte för det är mycket som är i det dolda i den här rapporten, de skulle inte synas här. Men journalisterna påverkar alltså 75%, 75 av inflytandet till i samhällsdebatten tillfaller journalisterna. Och då är det väl självklart att de inte gör någonting annat än tala om för dig att Facebook och Google är busar. Då är det ju den uppfattningen du kommer att få. Och Det här betyder inte på något enda sätt att Facebook och Google är utan skuld eller att de är felfria. Men jag har jobbat i, jag har jobbat med, jag har jobbat i medievranschen sedan 93 samtidigt som jag egentligen började jobba med internet. Jag känner nätjättarna, jag känner medieföretagen och jag känner lokalmedia. Jag har till och med fått HD där hos pressombudsmannen. Jag vet att det inte finns större anledning att ha förtroende för lokalmedia än vad det finns att ha förtroende för nätjättarna. Jag lovar det till och med tvärtom. Och här, här kommer jag då nästan in på, på den andra tanken som är en slags, fy fan vad ni är otacksamma ni som har svarat att ni inte har förtroende för Google och Facebook. För att, så, innan jag kommer in på den tanken så måste jag bara, jag måste bara slå fast att vi behöver klura på det här. Vi behöver aktivt börja läsa mellan raderna i det som traditionella medier skriver om nätjättarna. Vi behöver förstå att de är part i målet här. Vi behöver förstå att det inte finns någon som helst neutral hållning och opartiskhet gentemot nätjättarna. För att de har genom att vara duktiga på det de gör, plockat en, en enorm del av annonskakan och, och vår uppmärksamhet ifrån, ifrån mediebranschen och över till nätjättarna. Så jag förstår att man är sur. Men då måste vi allihopa här förstå att vi behöver betrakta journalistiken genom de glasögonen också. För den är inte neutral, jag lovar. Okej. Okay. Vad kan vi då göra, vi andra här? Ja, en sak är ju nog att vi kan börja försöka få lite koll på det. För att inte nog med att, att statistiken talar om hur mycket vi använder Google och, och att 76% av svenskarna hänger på Facebook. Utan också vad de har gett oss. Inte nog med då att de ger 4,3 miljoner till, till Google Digital News Innovation. Utan hela spännvidden. Den här tanken vaknade i helgen när jag gjorde en liten screen en, en liten skärminspelning på den här doodlen som, eh, som Google hade i fredags var det väl, om eh, Johann Sebastian Bach och, och harmonier och AI och musik och så Fullständigt briljant. Och så hittade jag en film, eh, det var någon som länkade en film till mig, en, en kort Youtube-film på tre minuter om bakgrunden till den här doodlen. Vilket enormt arbete det ligger bakom det här och hur olika delar av Google liksom samverkade för att försöka skapa den här otroligt folkbildande lilla Duden Och då tänkte jag, men vad fan, Tänk, Och så mycket de gör för oss. Så jag startade en tråd på, på Facebook, från den 23 mars på min Facebook, så kan du hitta den. Jag skrev så här. Google sök, Google news, Google maps, Google trends, Gmail och en doodle om dagen. Det är bara en liten del av allt Google ger mig. Hjälp till att fylla på listan. Och nu kommer jag börja läsa den här listan. Du kan sluta lyssna när du tycker att jag är för tradig. Och så kan du gå över och göra någonting annat istället. Men det här är alltså, Kommersiella betalda tjänster, gratistjänster, open source-projekt, eh, standardarbete, eh, fria appar, eh, utbildningsresurser, saker som, som Google ger oss. Som de faktiskt ger oss. Och då känner jag att om vi får allt det av Google, vad får vi av mediebranschen? Okej, okay, jag börjar läsa. Um, då ska vi se här. Um, Chrome har vi fått av dem. Vi har naturligtvis Google Drive, hela Google docs suite, och Google Photo. Påminner Andreas Hemiläinen och om. Vi har Autodraw och QuickDraw som jag har pratat om här. Vi har Waze, som förvisso är köpt av Google men som drivs av dem idag. Vi har Google Translate, fantastiskt, och Google Earth, fritt tillgängligt. Vi har utbildningsresurser som Think With Google och ai.google.com där man kan leka runt i deras lilla verktygslåda. Youtube, är att förglömma, för de flesta fortfarande alldeles gratis. Fantastiskt. Vi har Google Analytics, som jag inte tror att någon webbmaster skulle vilja leva utan. Google Tag Manager för att få det här, in, för att få Analytics på plats. Och andra, andra tjänster som vi vill tagga våra webbsajter med. Vi har Google Data Studio om vi vill göra mer komplexa analyser. Vi har ljuvliga Google Arts and Culture. Vi har en Snapseed. Vi har Cardboard som vi kan göra enkel VR med. Vi har Hangouts, vi har Google Keep och, och, och Hangouts och Meet, två videokonferenstjänster. Vi har hela Google Assistant, vi har Google Wifi och Project Fi, deras mo virtuella mobiloperatör som jag älskar. Vi har Google Scholar för att fritt kunna gräva i, i uppsatser och Eh, akademiskt material. Eh, vi har, ska vi säga, här, Android naturligtvis. Operativsystemet som åtminstone i hälften av alla hela världens mobiltelefoner opererar på. Vi har förutom Android 2000 open source-projekt lite drygt på, eh, på deras opensource.google.com. Vi har Google Deep Dream som genererar bilder, drömmiga bilder. Vi har, ska vi säga, Google Drive återkommer, eh, Google Talk. Google Talk to Books, som ligger på Books naturligtvis, och på Books.google.com som i sig är en fantastisk tjänst, Så har vi också den här Ngram Viewer där vi kan se hur ord har kommit och gått genom åren. Vi har Google My Business, fantastiskt för företag. Vi har Bildsök naturligtvis, som Jonas Ulsson beskriver som källkritikens skarpaste skalpell. Vi har, vi har inte längre Friend Connect, men den hade vi tidigare. Vi har hela Google Ads och AdSense som, som, som ju faktiskt genererar massor med pengar för många, många små publicister och stora. Schibsted försökte ju stå utanför men, men fick hoppa tillbaka på den tjänsten nu igen, så mycket pengar genererar den. Google Transit, vi har hela g Suite, skriver någon här igen. Det är Lisa Enkel som skriver om 40 någonting anställda, 160 founders på Antler samarbetar i Docs, Slides, Sheets dagligen. Gmail och kalendern är helt centralt i allt vi gör. All coachning av team bokas direkt där och så vidare. Dessutom kör vi såklart Google Analytics, AdWords, Google Tag Manager, Google Search Console med är det nya webmaster tools. Stor nytta av Google alerts. Eh, man kan signa upp på sökningar och så får man meddelanden när det händer någonting. Hon skriver de kör alla möten över Hangouts och Meet. Och så kör de Project Fi i sina Androids. Jag kommer att fortsätta, du får sluta lyssna när du tröttnar. Vi har hela Google Home för, för smarta hemmet. Vi har Google Mesh. Eh, eh, Google Keep, Google Calendar, återkommer. Google Google Sites återkommer. Magnus Bodin frågar, är det motsatsen till Killed by du ska göra? och Det kan man väl säga. Det finns alltså en tjänst som heter Killed by Google. Där man listar alla de tjänster som Google har, har lagt ner. För så är det, man skapar inte bara grejer utan man ger upp en del saker. Google Plus är på väg att ges upp nu till exempel. Google Cloud, hostingplattformen, Google Translate det återkommer massor med gånger, Youtube naturligtvis. Google Flights, där man på ett enkelt och faktiskt på ett av de bättre sätten av alla flygsökmotorerna kan leta efter flyg. Google Travel, Chromecast, hårdvara naturligtvis, en fantastisk liten förenklare som många kallar den. Assistant återkommer. Lighthouse, funkar det bra på en workshop? Drive återkommer igen. Search Console, Tag Manager. Man märker hur vissa här är lite nördigare än andra. Google Duo, för den som inte använder Messenger eller Facetime. Tensorflow, naturligtvis, i det här stora open source-biblioteket av 2000, drygt 2000 bibliotek, så är det ju vissa som sticker ut. och Tensorflow är ju naturligtvis ett av dem. Magnus Aschan skriver en fantastisk historia här om Google Home. Det ger en ny dimension i livet att vakna en lördagmorgon av att sexåringen skriker Hej Google, vad heter prickig korv på engelska? Eller när man står i butiken och läser upp inköpslistan i affären, det står smör, bröd, mjölk, dinosaur, bajskorv, bajskorv, bananer. Så integrerat Google är i våra liv. Eh, Lars Lundqvist säger, i viss mån Wikidata. Eh, vi har Google Spreadsheets, Google Presentations, Google Meet, Google Wave. Tyvärr inte längre Google Plus, snart tyvärr inte längre Nest Protect. Google Trips, den här tjänsten som dammsuger din, din mail och plockar in alla itineraries och alla biljetter och sånt och gör en fantastisk eh, sammanställning av det. Eh, Google Classroom, Gisses för alla skolorna. Den här, den här samarbetsplattformen, det här LMSet som lärarna gillar det. I motsats till de andra tjänsterna de tvingas använda. Eh, Google sites är grund för wireframing och UA, eh, användargränssnittssaker. Eh, Chrome, pixel, Chromebook och pixel, Chromebook och pixel. Vi har ju hårdvara, det är inte bara Chromecasten. Sen supportar de andra projekt också. De har ju någonting som heter Google.org som är deras eh, filantropiska, direkt filantropiska verksamheter, De har levererat över en miljard dollar. och, och Det är ändå bara där. Sen har de ju specifika donationsprojekt inom sina olika verksamhetsgrenar Också. Project Loon, som de här ballongerna med internet som faktiskt är i drift idag, hjälper till i katastrofområden. Google Fibers man har dragit ut till flera, flera amerikanska städer nu. Um, Google Docs återkommer, eh, och deras aprilskämt lyfter folk upp. Att de har gett oss några av de absolut roligaste aprilskämten någonsin. Till exempel Google Gulp. Och sen har vi fler sådana här resurser, Vi har Learn digital with Google och vi har det som på svenska heter Digitalakademin. akademin. Eh, Ngram View har ju varit inne på, Search Console Google Stadia som kommer nu. Det här att man kan spela spel på, på distans. Alltså en, en tunn spelklient kan man väl säga. Chrome remote desktop är väldigt användbart, skriver Anders Frick. Och så återkommer han då till nedlagda tjänster som Google desktop och Google reader. Alla saknar någonting hos Google. Google Scholar återkommer. Google DNI, alltså digital news innovation fund, som jag nämnde. De som precis har levererat fyra nya miljoner till Bonnier. Sen har vi Corel, som jag nämnde häromdagen. Den här AI-hårdvaran på en USB-sticka för 75 dollar. Daniel Stenberg påminner om hur, hur Google är, är drivande inom ETF, alltså standardiseringskropparna inom internet, när till exempel HTTP2 togs, togs fram och, och, och så vidare. Google, eh, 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 Maps, förlåt. Maps, Maps, Maps och Youtube. Eh, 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 bloggar, bloggar som liksom bläknar vid sidan av Wordpress men som faktiskt är ett bloggalternativ för många att komma igång med. Google Earth, Google Passwords, eh, Google Home Hub, eh, Google Hangouts Chat, eh, Android Auto, alltså bilvarianten. Vi har ju naturligtvis Android för, för klockorna också, WatchOS. Eh, och sen har vi det här, allt material kring, kring eh, eh, fonter och ikoner och, och material design. Alltså det finns en, en sajt som heter Design.google. Där man samlar alltså resurser för alla webbsnickare som, som verkligen driver upp den här utvecklingen och, och får det att rulla. Eh, Toolbox.google.com data research. Det är alltså en sammanställning av öppna datakällor som är avsedda att bland annat hjälpa journalister som vill, som vill gräva lite grann, Det var tips jag fick på LinkedIn förresten, ifrån Fredrik Hansen som, som ligger där och tipsar. Och så kommer ann marie Eklund Löwinder, Amel, vår, vår säkerhetsgudinna eh, i Sverige och tipsar om Google Titan, som är en tvåfaktorsautentisering eh, device. Och Google Authenticator som är en en mjukvaru, är fa för vi vill kalla det, eh, Google AdWords, Rework with google.com som tar hand om, samlar resurser runt hur man arbetar med, med egentligen HR-frågor, mjuka frågor med personal och utvecklare i, i synnerhet och sådär. Eh, Google Photos, Google Timeline, eh, eh, Sidewalk Labs där man tittar på hur man kan använda eh, sina resurser för att hjälpa till med stadsutveckling på riktigt. Och det här är ju då ett Alphabet-projekt. En, en del av det här är liksom moderbolaget Alphabet. Eh, Maria Hägglöf påminner om kalendern, hur otroligt bra den är. Vi har crowdsource.google.com där vi kan hjälpa till att samla ihop eh, data tillsammans. Vi kan faktiskt hjälpa Google att utvecklas lite grann. Det är en sak vi skulle kunna göra allihopa. Jag tror att ni fattar poängen här nu att, att det är otroligt mycket resurser som, som, som Google bidrar med. Och det här var då tråden på min Facebook och den är långt ifrån långt ifrån fullständig. Det finns en motsvarande tråd eh, in i En sak daggruppen. Det finns en tråd som jag startade på, på LinkedIn på samma tema. Gå in och läs där och, och fundera på det här om vi ändå inte skulle ta och vara lite jäkla tacksamma för Google. Och i det perspektivet så kan jag säga att det är alltså måndag idag. Det är måndag den 25 mars 2019. Imorgon är det tisdag den 25 mars 2019 och klockan 12.30 så är det ödesommar omröstning i EU-parlamentet. Håll ögonen på det. Ska jag backa tillbaka till grunden här. Det är bisarrt att svensken har större förtroende för lokaltidningen än vad vi har för Google och Facebook. Fundera på var du har fått den idén ifrån. Vem har talat om för svensken att Google och Facebook inte är att lita på? Den du.